supertaggade. Nej, och jag, nu kör vi. Hej allihopa och välkomna till min första video här på kanalen. Idag är det då fredag är det. Och klockan är ungefär, vad är hon? 10 ungefär på kvällen då. Men jag måste lägga mig lite tidigare. Vi har sett på Talang och ett godis och så. Jag kom på att jag får inte prata för högt för vissa personer sover. Min lillebror tror jag typ ligger i sängen och så sover snart. För han ska också upp tidigt imorgon. Men i alla fall så imorgon då, för er som undrar, så har jag danstävling i Göteborg. Så vi kommer behöva åka härifrån mamma ungefär klockan 8:30. Och sen ska vi åka till pappa, jag och Stella, min kompis som också ska vara med i vloggen. Så ska vi åka till pappa och fixa oss lite. Och sen så, eller lite, mycket. Och sen så ska vi åka till Göteborg då. Och jag vet inte exakt vilken arena eller vad liksom stället hette vi skulle till. Men ja, någonstans i Göteborg i alla fall. Så det ska bli jättekul. Och ja. Så jag kommer göra en liten vlogg som ni får hänga med på. Så nu startar vi då idag fredag och så imorgon åker vi då. Ja, så ni får helt enkelt hänga med på vår lilla resa till Göteborg. Jag vet som sagt inte, eller jag vet inte om jag har sagt det, men jag vet inte hur mycket jag kommer kunna filma. Och okay, igår det dåliga ljuset, jag vet inte vad jag ska göra för att få det bättre. Jag har så här en lampa här, men den, oj jäklar. Vad skulle jag säga? Jag vet inte hur mycket jag kommer kunna filma så här när vi är på själva liksom i Göteborg. För det kommer vara så här massa folk överallt. Och det kommer vara typ så här jättestressigt och så när vi ska tävla. Så jag vet inte riktigt hur mycket jag kommer kunna filma när vi är på plats. Men jag kommer i alla fall filma mycket så här när vi ska göra oss redo och så. Jag och min kompis Stella imorgon bitti ungefär klockan 9. Så ja, jag kommer helt enkelt tillbaka och uppdatera den här vloggen. Klockan typ 9 imorgon bitti. När jag är med min kompis Stella då, hemma hos min pappa och vi ska börja fixa oss. Sätta upp tofsen och så, sminka oss och sånt. Så får hänga med på det. Och sen så, ja, får vi se hur det går helt enkelt. Jag tävlar ju då i disco solo, Racing Star i brons. Så, ja, jag är jättetaggad och jag hoppas det går bra. Jag var med på en tävling för ett tag sedan, men då kom jag 7:a. Jag vet inte hur många vi var, jag tror det var typ 15. Men det var så här, jag hade typ en dräkt som var lite så här glittrig. Så jag fick typ minuspoäng. Och sen så hade jag typ ett steg i dansen. Som man så här inte fick ha. Det var typ så här en spark som man inte fick ha. Så jag fick ju så här minuspoäng då. Men jag hoppas det går bra denna gången. Ja, att det går bättre. Och att jag får en prick. För nu är det 13 stycken. Så då är det alltså 5 stycken av oss som får en prick. Så jag tror jag har chans ändå. Men ja, vi får se. Hallå! Okej. Nu kommer min arga lillebror här, han är ganska arg. Du vet, vi ska upp tidigt imorgon så du måste... Om ni undrar varför jag ser så konstigt ut i ansiktet så har jag tagit brutan sol för ett tag sedan. Det var typ 2 timmar sedan och det ska tydligen vara klart efter 3 timmar. Så, eller 5 timmar tror jag det var till och med. Så ja, det är inte klart när jag kommer vara så här jättebrun imorgon förhoppningsvis. Just nu ser man inte så mycket men... Ja, och mitt ansikte ser lite konstigt ut här. Men vi hoppas det blir bra imorgon. Så vi ses. Hej, okej, nu är det lördag och vi sitter i bilen. Och nu ska vi hämta Stella och ska vi åka hem och fixa oss. Och sen så ska vi dra mot Göteborg. Tagga till. Ja, så vi ses när vi är hemma. Okej, så nu har vi hämtat Stella här och hon är i chock typ. För kanske det är ganska tidigt på morgonen så. Så nu ska vi börja fixa oss och vi kommer filma det. Lite såhär snabbspolning. Och sen ska vi helt enkelt åka till Donken och äta och sen mot Göteborg. Så... Käkar vi på Donken i Lidköping? Nej, det blir typ i, jag vet inte vart det var, Ågården eller någonting som var, tror jag. Så ja, vi ses! Okej,
så nu är klockan 20:10, Stella. Nej, klockan är 20:10. Och jag har sagt typ 30 gånger nu. Men i alla fall, så nu har vi sminkat klart oss. Och vi ska sätta upp håret nu i så här tofsar. Så ja, vi kommer så här snabbspola det. Och sen så ska vi åka mot Donken när vi är klara om typ 40 minuter. Så Stella, är du taggad? Ja, jättetaggad. Ja. Vi har inte sett på kolvarna än, men det ska vi göra snart. Stella sitter här och kollar på med sitt hår. Går det bra? Nej. Nej, okej. Men ja, så vi håller på med det och vi ska åka om typ en halvtimme. Så vi är bra i tiden. Ja. Det finns i alla fall. Nu ser det lite sjukt ut. Det är nu vi kommer att... med så här, vad heter det? Bilkön som Mira gjorde. Ja, bilkön och missa tävlingen. Alltså fiva. Men ja, jag har ju då den här svarta hårkofsen, eller tofsen om man säger. Och den är väldigt, väldigt hög, men det, jag tror det blir bra. Och den är väldigt tjock också. Stella, vad har du för någon? Stella har den här, snyggare än min kan man ju i alla fall säga, mörkblå. Så det är det vi ska ha. Så vi kommer komma tillbaka när vi är helt klara och åka. Hejdå, säg hejdå! Hejdå! Okej, så solen skiner och vi är klara. Vi har våfflat våra hår, Stella. Den där är jättekul tycker jag. Alltså vi har missat lite ställen, men det blir bra. Pappa, sänk lite. Är du fortfarande? Ja, pappa är med i bilen. Min är väldigt, väldigt hög. Och det syns lite vitt här, men jag tänker det är lugnt, eller? Hårspray kommer försvinna. Jo, för jag har råkat spraya hårspray på sin sån här, här. Så det blir lite. Det är men jag ska bara borsta lite så det blir så här. Ja, vadå pappa? Du behöver inte ta med laddarsladden. Nej, okej. Bilen. Nej. Oj, min är lite här. Okej, så de vi har med oss är då pappa sitter där. Sen ska min mamma också kolla. Och här sitter, oj. Benjamin. Min lillebror, Benjamin. Är du taggad? Nej. Det har visst. Han har längtat efter det här i flera månader. Så nu åker vi mot Borås och kommer tillbaka när vi är på McDonalds. Så är jag Borås? Ja. Ja, nu åker vi mot Göteborg. Okej, så vi ska se. Vi ska se vad vi har för outfit helt enkelt. Jag har då en hoodie med min danstopp under som jag ska dansa i. Sen så har jag ett par sweatpants, eller vad man säger, mjukisbyxor. Under ett par helt vanliga svarta byxor, ett par Nike-sockar. Har du med dina booties? Okej, ja det är det jag har. Vad har du på dig? Mjukisbyxor, Okay. Svarta tights och svart topp. Ja, vad bra. Okej, okay. Så det jag ska dansa i då är en helt vanlig svart topp och ett par svarta byxor. Och du ska väl också ha det. En svart topp och svarta byxor. Så det blir skitbra. Vi är supertaggade. Okej, okay, nu kör vi. Okej. Okay. Åh, jäklar, vi kommer springa nästan. Okej, okay, så nu är vi på McDonalds och vi ska gå in helt enkelt. Vi ska köra drive-innen för vi hinner inte riktigt äta där inne. För att vi ska snart köra. Så ja, vi ska helt enkelt att det är bilen. Och men Stella behöver gå på toa. Och det behöver jag också. Så vi ska gå på toa nu. Ja, Benjamin också. Och sen så ska vi helt enkelt fortsätta resan mot Göteborg. Vi har också typ kommit halvväg. Så det är ungefär en timme kvar. Så ja, nu är vi här. Stella, är du taggad? Alltså jag blir typ mer taggad för hela tiden. Ja, det känns väldigt, väldigt bra det här. Benjamin, är du taggad? Nej. Nej, men det kommer bli jättebra, så nu går vi in på Donken här. Åh, oh, jäklar vad coolt. Oj, vad litet det var. Det är då i Ågårda. Oj, det var typ inga folk här. Vad nice. Nu är vi tillbaka i bilen och vi har fått våran mat. Det jag fick var en Happy Meal. Tydligen, jag vill inte ha den, pappa beställde den då. Han sitter och skrattar nu där. I alla fall, chili cheese. En vegetarisk mac vegan. Och ja, pommes fick jag också till då. Sen fick jag väl någon frukt och sen lite, har vi lite ketchup. Vad har du? Vad? Stella har chicken nuggets och McFeast dip. Vad har du för någonting? McVegan.
bacon och jordgubbsmilkshake och äpple. Har du jordgubbsmilkshake? Wow, det blir jag glad av. Okej, så nu ska vi äta det här på vägen. Vår första, och jag gick vidare till final. Jag är jättenöjd. Jag gjorde typ lite fel, men jag är ändå jättenöjd. Så ja, det är jättefint ljud, så man hör typ ingenting. Stället är till andra chansen, och hon är liksom chans att rädda upp det här. Så vi ska köra snart igen. Så ja. Okej, så eftersom jag kom till final så ska jag köra om typ en kvart igen. Så nu ska jag heja lite på mina kompisar som kör. Så nu har vi kört klart och vi ser här ute. Och jag kom fitta, jag vann! Ja, oj, vad ska jag säga? Ja, jag vann. Det är lika högt, det trodde jag inte. Men vi ser här, Stella. Man vet inte var du kommer. Det är lite oklart. Men det kan man se så här i appen. Så det vet vi inte än, men man kan se det. Ja, så nu ska vi helt enkelt åka hem. Och vi har typ lite sexchoklås upp i bilen. Jag är jättehungrig. Det är du inte? Nej. Eller alltså, man blir typ inte så här hungrig när man dansar, men det blir typ så här, alltså man är sugen på någonting. Nej, inte ens. Okej. Okay. Så ja, jag vill ha en kexchoklad, känner jag. Ja, så vi ser hem nu. Vi är typ hem om 2 timmar. Sen så blir det lite mello och sånt. Ja, jag ska vända så här. Ställa skit på strax. Åh, du snöar. Hallå, vi kan inte sluta dansa de här. Nej, det är värsta stället. Okej. Okay. Och Stella har blivit en liten så här epa-raggare. Men ja, så vi kommer tillbaka när vi är i bilen helt enkelt. Pappa och Benis nu var på toa. Ja, det går ju så där då. När man ska gå till bilen. Pappa och Benis går där och ja. Vi är så sagt jättenöjd och vi ser hur vi tår. Det är lite så där. Stella har typ ballat ur. Så nu ska vi äta lite choklad och sånt. Och åka hem helt enkelt. Och vädret är ju inte det bästa helt enkelt. Åh, oh, fiff! Ja. Jag kommer tillbaka när vi sitter i bilen och är på väg hem. Nu sitter vi i bilen och äter lite pucko, banan, majskakor, linskakor, godis. Och ja, Benjamin smaskar på helt enkelt. Går det bra? Är det gott? ASMR, vad spelar du? Kollar på TikTok. Okej. Okay.
Så det här var helt enkelt allting för idag. Eller nu ska vi åka hem. Pappa sitter här och skrattar när vi kör bil att vi spelar in. Men i alla fall, alltså håret blir liksom jättekonstigt när man har kört. Och det har snöat och allting. Som ni såg förut. Så, oj. Ja. Nu är vi klara i Göteborg, så vi är på väg hem då. Så vi ses när vi är hemma. Eller om vi stannar och kissar någon gång. Vad sa du? Ja, jag har sagt det. Vart är min? Vi håller på att kolla så här vad Stella kom för placering. Men jag kom inte. Så ja. Det gick jättebra. Men vi ses sen. Så nu ska vi i alla fall lämna oss Stella. Hejdå Stella, det var så himla trevligt att ha dig här till Göteborg. Hoppas ni har gillat den här videon. Ja, på den här resan. Så här då avslutas videon. Vi ses i nästa video. Den kommer ut ungefär i 1 maj. För då har vi tävling igen den 29 april i Höganäs. Så vi ses då. Hejdå Stella, ska du säga hejdå? Hejdå. Hej allihopa, säg hejdå. Hejdå. Hejdå.